Så, låt oss fortsätta prata om normalformer. Vi hade ju sett att man klarar sig ofta med en ganska enkel regel här. Att varje tabell ska handla om en typ av sak. Varje rad i tabellen ska då innehålla data om en av de här sakerna. En sån sak. Och då slipper man ofta det här med att det blir en grötig tabell som man inte förstår vad det betyder. Man slipper att vissa saker inte går att lagra. Till exempel avdelningar, om man har en separat avdelningstabell. Ja, då kan vi lägga in den här rymdavdelningen som inte gick förut. Och vi slipper redundansen, den här onödig dubbellagring att vägen två står en massa gånger för varje gång någon jobbar på dataavdelning. Men vi ska gå in på normalformerna nu. Och låt mig behålla den här tabellen. Jag ska lägga på en kolumn till, för vi behöver den för att prata om en av normalformerna här. Men, och ja, vi går inte händelserna i förväg och skapar avdelningstabeller. Utan vi har vår ursprungliga anställda tabell. Och så suddar vi ut den enkla regeln. Och så börjar vi med första normalformen. Men för allra först, låt mig lägga till en kolumn här som... Säg att... Vi tror i det här företaget på att söndagsbarn, de som är födda på en söndag, de har extra mycket tur. Så sådana vill förstås anställa. Så vi lägger till för varje person här vilken dag den personen är född på. Alltså veckodag, födelseveckodag. Födelseveckodag. Till exempel 11 december 1963. Det kanske var en torsdag. Och ja, när är Orvar född och vilken dag? Onsdag såklart. Torsdag? Ja. Orvar är ju född samma dag som Kalle. Om Kalle är född på en torsdag så måste Orvar född på en torsdag också. Lisa däremot kan vara född på en onsdag, säger vi. Och Anna kan vara född på en söndag. Det var inte så mycket tur för henne då, men ändå. Då ska vi börja med första normalformen. Och vad den säger är att vi ska bara ha ett värde i varje ruta i tabellen. Vi sa ju det förut att ja, skulle man vilja lägga in att Lisa till exempel jobbar både på städavdelning och dataavdelning. Det skulle ju gå att skriva någonting i stil med data, komma, städ. Om Lisa har två olika chefer, dels överbossen Kalle men även Orvar är chef. Ja, skulle kunna tänka sig göra något sånt där, var 1,2, men normalt, om det är en vanlig databashanterare och man har sagt att den här kolumnen är interior, ja, då går det ju inte att lägga in mer än ett tal där. Så att det där går förmodligen inte att lägga in. Men, första normalformen säger alltså att bara ett värde i varje ruta. Eller man brukar formulera det så här som enkla atomära värden. Enkla, alltså att det ska vara ett värde och inte en lista på det här viset. Inga listor. Och atomär betyder ju odelbar, så att vi ska inte gå in och titta på delar av värdet. Till exempel, en sak med det är ju att om man har namn och så står det som det ofta står, Svensson, komma Sven. Är det ett odelbart värde? Ja, det beror lite på. Om vi aldrig bryr oss om att titta på förnamn och efternamn, utan han heter Svensson, komma Sven. Och det är det enda vi gör, liksom, kanske skriver ut det namnet eller söker på det något. I så fall så är det ju ett atomärt värde, för vi betraktar det som det. Däremot, om vi hela tiden håller på och söker efter alla som heter Sven eller alla som heter Svensson, då är det inte atomärt, utan då är det egentligen två olika värden som borde vara två olika kolumner. Men det är första normalformen. Enkla atomära värden, eller bara ett värde i varje ruta. Sen, så som sagt då, varje högre normalform
lägger på ytterligare villkor. Så när vi kommer till andra normalformen, ja, då säger den, dels ska första normalformen vara uppfylld, plus. Och för att kunna säga det här villkoret nu, som kommer att säga att varje icke-nyckelattribut ska vara fullständigt funktionellt beroende på en varje kandidatnyckel. Ja, det förstår ni inte vad det betyder. Utan jag ska börja med att förklara vad det här med funktionella beroenden är för någonting. För alla de här högre normalformerna, den första, handlar just om funktionella beroenden. Och ett funktionellt beroende, det är till exempel när jag frågade förut, även om jag fick fel svar då, vilken dag, vilken veckodag är Orvar född på? Ja, vilken veckodag är Orvar född på? Onsdag. Nej. Vilken veckodag är Orvar född på? Torsdag, eller hur? För här borta står det vilken datum man är född på. Och om 63, 12, 11, 11 december 1963 var en torsdag på den här raden, så är det ju fortfarande en torsdag på den här raden. Var det där din födelsedag förresten? 63, 12, 11, ja. Men jag så vet inte. Det var en torsdag. Jag vet inte om det verkligen var en torsdag. Det kan vara en onsdag också. Ett annat exempel på ett funktionellt beroende. Ja. Om vi tar dataavdelningen här. Eller rättare sagt, vi tar Kalles rad respektive Lisas rad. Ja, vad står det här för någonting? Vad ska det stå för adress på, den här, på det här stället? Till avdelningen. Ja, förstås. För att om dataavdelningen ligger på vägen 2 på den här raden, så ligger den på vägen 2 här också. Så att ett funktionellt beroende, det är när två kolumner hänger ihop på det här viset. Den formella definitionen är någonting i stil med att om det finns två rader som har samma värde på kolumnen A här, så måste även värdena i kolumnen B vara samma. Eller annorlunda uttryckt, det får aldrig finnas två rader där det är samma värde här och olika värden där. Och då får man ett funktionellt beroende. Ofta förkortat FB, som kan skrivas så där. Man kan ha funktionella beroenden på flera kolumner tillsammans. På det där viset, det går också. Men nu ska vi börja med en kolumn. Och då säger man att B är funktionellt beroende av A. Till exempel födelseveckodagen är funktionellt beroende av födelsedatumet. Avdelningsadressen är funktionellt beroende av avdelningsnamnet och även av avdelningsnumret. Så att vi har funktionella beroenden som ser ut så och som ser ut så. Förutom det från födelsedatum och import. Om jag suddar ut den här torsdagen igen. Och så säger jag inte bara att födelsedatumet är 63, 12, 11, utan vi tar med de här fyra siffrorna också. 63, 12, 11, 17, 10. Vad ska det stå här då? Ja, nu vill jag säga torsdag, men vi har en vetenskapligt bevisad dag nu faktiskt. Vilken dag är det på riktigt? Onsdag! Är det onsdag? Ja, men nu följer vi en annan kalender här. Då var det en torsdag. Det vill säga, det här sista sa nu, det var att om jag vet, förut sa jag vet jag födelsedagen, datumet, då vet jag veckodagen. Vet jag inte bara födelsedatumet utan dessutom någonting mer, de här fyra siffrorna i personnumret till exempel. Ja, då vet jag ju fortfarande dagen. Det är bara att jag har tagit med någonting extra. Så att om jag har ett beroende från A till B, ja, då
kommer det ju innebära att om jag lägger på några ytterligare kolumner så här, hur många som helst, så har jag fortfarande ett funktionellt beroende från A till B. Enligt den här definitionen som säger att om jag har samma värde här på två kolumner så måste det alltid vara samma värde där på två kolumnerna. Det där är ju egentligen dumt. Alltså man, varför skulle man säga något sånt där? Det är bara för att definitionerna ska stämma så att vi inte blir förvirrade av att definitionen säger något annat än det vi brukar göra i praktiken. Det jag säger att determinanten, alltså det som någonting annat är beroende av, det så att säga determinerar den, den ska vara minimal. Vi ska inte stoppa in en massa extra saker. Och därför så pratar vi om någonting som heter fullständigt funktionellt beroende. Fullständigt funktionellt beroende. Förkortat FFB. Jag tar inte med några extra saker. Så har jag ett beroende A till B. Ja. I så fall så skulle ju då A, C, E också ge ett beroende till B. Men då är det inte ett fullständigt funktionellt beroende utan bara ett funktionellt beroende. Och i fortsättningen så pratar jag hela tiden om egentligen om fullständiga funktionella beroenden. Även om jag råkar glömma att säga fullständigt. Så att det är lite grann som jag säger att nu är klockan 11.29 och det är 4 grader varmt ute. Okej. Klockan 11.29, hur varmt är det ute? Jo, det är 4 grader. Sen frågar jag, klockan är 11.29 och de lamporna är tända, hur varmt är det ute då? Ja, det är fortfarande 4 grader, för att det var ju den 11.29 som var det viktiga. Det här med att lamporna är tända, det har inte med saken att göra egentligen. Så att fullständiga funktionella beroenden, inget onödigt är med i determinanten, det som pilen går ifrån så att säga. Så, och vad säger nu andra normalformen? Jo, den säger första normalformen plus varje icke-nyckelattribut. Och vad är ett icke-nyckelattribut? Jo, det är en kolumn eller attribut som man kallar dem också, som inte ingår i någon av kandidatnycklarna. Det vill säga i det här fallet så icke-nyckelattribut, det är alla utom de här tre första. För de är ju med i antingen primärnyckeln eller någon annan kandidatnyckel, det vill säga alternativnycklar. Varje icke-nyckelattribut, alla de här andra, ska vara fullständigt funktionellt beroende av alla kandidatnycklar. Och det viktiga här är fullständigt funktionellt beroende. För om jag tittar på beroenden här som finns. Ja, namnet till exempel. För att veta namnet, då måste man ju veta vilken person det är. Och för att veta vilken person det är, ja, jag kan antingen använda numret här. Så att jag kommer ha ett funktionellt beroende från nummer till namn. Eller så kan jag ta personnumret, det vill säga födelsedatum plus de fyra siffrorna. Så jag får ett annat fullständigt funktionellt beroende från född och fyra siffror tillsammans till namn. Hänger ni med på det? Då vet jag vem det är, då vet jag namnet. Det är en lite urartad form av funktionellt beroende för att jag kan ju inte ha två olika kolumner med samma, eller jag vet, två olika rader menar jag, med samma värde på nyckeln. Det går ju inte. Så att då blir det automatiskt ett funktionellt beroende för att jag kan inte ha två rader med samma värde på de här två kolumnerna och olika värden på den för att jag kan inte ha två olika rader. Så att det är lite urartat, men det stämmer med definitionen. Så vi har ett funktionellt beroende från till exempel nummer till namn.
Är det så nu att alla icke-nyckelattributer, alla de här förutom just de tre första, är de fullständigt funktionellt beroende av alla kandidatnycklar? Och svaret på det är ju nej, för att när vi tittar på veckodagen där borta så är det ju så att det räcker med födelsedatumet för att veta vilken veckodag då. Eller hur? Det såg vi. Att vet vi att det är den här dagen, ja, då är det då en torsdag har vi bestämt nu. Så att vi har ett funktionellt beroende, ett fullständigt funktionellt beroende här från födelsedatum till födelseveckodag. Och då är det ju inte ett fullständigt funktionellt beroende från födelsedatum och de fyra siffrorna. Eller hur? För att om vi har ett fullständigt funktionellt beroende, då kan vi inte ta bort någonting onödigt. Och eftersom den här nyckeln här består av född och fyra siffror, vi kan ta bort de fyra siffrorna, så är det alltså inte ett fullständigt funktionellt beroende på hela den kandidatnyckeln. Alltså, den här pilen här och enklare och annorlunda uttryck, vi har ett funktionellt beroende, en pil, från bara en del av en kandidatnyckel. Bara från födelsedatumet här. Och det var ju det man inte fick ha enligt andra normalform. Så att det här bryter mot andra normalform. Det vill säga, vår tabell uppfyller visserligen första normalformen, men inte andra normalformen. Och det stämmer ju med att födelseveckodagen gäller inte egentligen personen. Det här stämmer ju med vår enkla regel som vi hade från början. Födelseveckodag är inte data om Kalle. Födelseveckodag är snarare data om det datumet. Så att hela raden handlar inte så mycket om Kalle, utan den där kolumnen handlar om Kalles födelsedatum. Kanske kan vara lite krångligt att liksom skilja på, ja, men Kalles födelsedatum och Kalles födelseveckodag, hör inte båda till Kalle? Nej, det gör de inte, för det ser vi på att vi har ett funktionellt beroende här och det bryter mot andra normalformer. Och vad vi behöver göra där, det är förstås att bryta upp tabellen. Vi får göra en annan tabell. Ja, en sak är förstås att bara ta bort den här informationen, för det går att räkna ut vilken veckodag det går att slå upp det i någon almanacka. Eller så bryter vi upp här. Vi tar bort den där kolumnen och så gör vi en veckodagstabell här som har datum och veckodag på det här viset. Till exempel att 63, 12, 11 var en torsdag. 80, 01, 20 var en onsdag. Och 02, 10, 21 var en söndag. Då ser ni, då försvinner ju dubbellagringen här att vi måste lagra att 63, 12, 11 är en torsdag. Nu har vi förstått bara med den en gång här, och så har vi datum här som primärnyckel i tabellen. Då kommer den här tabellen att uppfylla andra normalformen. Det vill säga, vi fick bort den här, det här beroendet här som bröt mot andra normalformen. Hänger ni med på det? Och förstås uppfyller den här tabellen andra normalformen. Veckodagstabellen. Man kan ju fundera lite på, följer det här brottet ner på något vis till den här andra tabellen? Men egentligen så ser man direkt att den här uppfyller andra normalformen. Det finns ingen tvekan. Därför att, vad då för något? Jo, den har ju ingen sammansatt nyckel. Enda sättet att bryta mot andra normalformen är att ska gå och dra en pil av en del av en nyckel. Och då måste man ju ha en sammansatt nyckel för att det ska funka. Så har man ingen sammansatt nyckel i tabellen, här har vi inte det, det är bara datum som är nyckel. Ja, då uppfyller den automatiskt andra normalformen.
under förutsättning att jag uppfyller första normalformen, så att jag inte har, stoppar in att det är både torsdag och onsdag den här dagen här. Okej, det var andra normalformen. Då går vi vidare till tredje normalformen, och även den ska ju då förbjuda en del av de här sakerna som vi gjorde i den här tabellen. Och vad säger tredje normalformen? Ja, till att börja med så ska andra normalformen vara uppfylld, för att vi bygger vidare hela tiden. Strängare och strängare regler. Plus, inga så kallade transitiva beroenden. Och vad är då ett transitivt beroende? Jo, ett transitivt beroende, det är ett beroende från en kolumn till en annan och sen vidare till en tredje kolumn. Till exempel här. Om vi tar och provar att rita med grönt. Om jag tar den här nyckeln, födelsedatum, fyra siffror, bestämmer avdelningsnamn kan vi ta. Och sen vidare till avdelningsadress. Man alltså har ett beroende från nyckeln till avdelningens namn. Och om vi antar att avdelningsnamnen är unika, så har vi ett beroende vidare till avdelningsadressen. Ett annat sätt att säga samma sak, det är att fortfarande ska andra normalformen vara uppfylld, plus inga fullständiga funktionella beroenden mellan icke-nyckel-attribut. Och ja, avdelningsnamn och avdelningsadress är ju icke-nyckelattribut här. De är inte med i någon nyckel. Så att det här beroendet bryter mot tredje normalformen. Och även det här beroendet om vi har haft kvar. Och det där har ju att göra med det här att det ska vara data om en typ av sak på varje rad. För att ja, det här var ju inte Kalles adress, utan det var Kalles avdelningsadress. Det vill säga, vi tar Kalle här, Kalles personnummer. Vi refererar till avdelningen och sen vidare till avdelningsadressen. Då blir det för Kalles avdelningsadress istället för Kalles adress. Så det bryter mot tredje normalformen. Och hur fixar vi det? Tabell. Ja, vi gör en ny tabell. Vi såg ju förut hur man gör för någonting. Jag gör en ny tabell som heter avdelningar. Med avdelningsnummer. Avdelningsnamn som det är nyckel om vi antar att det var unikt. Och avdelningens adress. Nu kan jag kalla det bara för adress. För nu blir det enklare att förstå tabellen. Det här är varje avdelningsnummer, varje avdelningsnamn och varje avdelningsadress. Till exempel nummer 3, dataavdelningen på vägen 2. Nummer 2, städavdelningen på vägen 1. Och nummer 8, säkavdelningen som vi inte vet var den ligger någonstans. Den har 0 där. Och då som vi sa förut, och så får man ta bort de två kolumnerna. Inte den här. Vi måste fortfarande ha något sätt att koppla ihop det hela. Vi kan ju inte ta bort den där kolumnen också, för då tappar vi informationen om att Kalle jobbar på avdelning 3. Det vill vi inte göra. Vi måste ha kvar någonting som kopplar ihop tabellen. Och det går förstås inte att säga att ja, men Kalle är ju första raden här, alltså kopplar vi till första raden här. Varför går det inte att säga så? Det finns två skäl till det. Kan det ändras? Ja, ordningen kan ändras. Vi har liksom ingen särskild ordning. Det här med att säga första raden, det är egentligen inte meningsfullt att säga, för att raderna har inte någon definierad ordning. Enda sättet att få en specificerad ordning på raderna är att ange den ordningen. Till exempel sorterat efter nummer eller efter personnummer eller någonting annat. Och det andra skälet är ju att
Vi får ju inte en rad för dataavdelningen som Kalle jobbar på och dataavdelningen som Lisa jobbar på. För att de två raderna, ja, det blir ju samma rad i avdelningstabellen. Det är bara en dataavdelning. Okej. En annan sak som man kan göra här är att rita upp beroendena lite tydligare. Och om jag suddar ut definitionerna på första, andra och tredje normalformen. Det blir ju lite grötigt när man ska rita pilar i det här. Men om jag försöker rita upp alltihopa på något tydligare sätt så kan jag rita varje kolumn eller attribut då som en liten ruta så här istället. Och sen hade vi då personens namn, personens lön, personens avdelningsnummer, personens avdelningsnamn, personens avdelningsadress, personens lön glömde jag, ja men det vet jag där, det var inget. Personens chef, personens chefslön. Och så hade vi dessutom den här födelsedagen också, födelseveckodag. Så. Nu blir det lättare att rita pilar. Till exempel kan vi börja med, innan vi ritar pilarna, att ringa in de två kandidatnycklarna. Kandidatnyckel 1 och kandidatnyckel 2. Och det spelar för normalformerna spelar egentligen ingen roll vilken vi väljer som primärnyckel. Men vi väljer ju en som primärnyckel för att det är den som man primärt använder. Och låt oss säga att det är den här då, primärnyckeln. Varför den här då blir det vi kallar en alternativnyckel. Så. Och sen ritar vi pilar. Och från nummer, primärnyckelnummer som är en enkel, alltså inte sammansatt nyckel, så går det då pilar till alla andra kolumner här. Även till fyra siffror och födelsedatum på det viset. Inget konstigt med det. Primärnyckeln bestämmer alla andra. Och låt mig byta till grönt här så att det blir lite lättare att läsa. Även kandidatnyckel 2 har ju pilar till allting. Förutom just det där med födelseveckodag. För där räckte det ju med bara födelsedatumet. Så att jag har en pil till födelseveckodag från född. Men sen har jag pilar från hela den kandidatnyckeln till alla andra kolumner. Även till den här primärnyckeln där. Så att från de här kombinationen så ritar jag pilar till allting annat så här. Och dit. Lite grötigt med alla dessa pilar men som sagt då. Pilar från varje kandidatnyckel till alla de andra. Förutom från födelsedatum enbart till födelseveckodag. Och sen hade vi ju de här beroendena från avdelningsnummer till avdelningsadress. Och från avdelningsnamn till avdelningsadress. Och låt mig rita dem med rött för de är lite speciellt dumma. Avdelningsnummer till avdelningsadress. Avdelningsnamn till avdelningsadress och avdelning 3 är dataavdelningen. Vad är avdelning 3 här?
där. Nej, avdelning 3 är dataavdelningen. Här har vi avdelning 3 igen. Vad är det då för avdelning? Data, precis. Så vi har från avdelningsnummer till avdelningsnamn. Och om dataavdelningen har nummer 3 här, vad har dataavdelningen för nummer här? Ja, det är fortfarande 3. Så att vi har från avdelningsnummer, fel, från avdelningsnamn till avdelningsnummer på det viset. Och sen hade vi dessutom ett sånt här transitivt beroende till. Det här var ju transitivt beroende. Från nyckeln till avdelningsnamn till avdelningsadress till exempel. Men vi har ett till som inte har med avdelningen att göra. Nämligen den andra stora källan till redundans i den här tabellen. Kommer ni ihåg vad det var? Pengar. Pengarna, ja. Chefslönen. Om Orvars chef nummer 1, som är Kalle, tjänar 10 000 här. Hur mycket tjänar nummer 1 Kalle här? Ja, fortfarande 10 000. Så går det beroende från chef till chefslön. Det vill säga, där har vi ett beroende. Nej, fel. Det har vi inte alls. Jag ritade fel. Hur ska jag lyckas sudda ut det här då? Jag menar förstås till chefslön, inte till lön. Då måste jag rita tillbaka alla sträckorna. Och nu ser vi kanske lite tydligare att här har vi ju saker som bryter mot andra normalformen. I andra normalformen, för att födelseveckodag är inte beroende på hela den här kandidatnyckeln. Och så har vi då de andra pilarna här som bryter mot tredje normalformen. Det är beroende mellan icke-nyckelattribut. Alla de här pilarna här som är röda här nere bryter mot tredje normalform. Du måste ha hört de mot tredje normalformen. De bryter mot tredje normalformen för det är pilar mellan icke-nyckelattribut. Man får inte ha beroenden mellan attribut som inte ingår i nyckeln. Eller i någon av nycklarna. Och alla, det här är ju våra två kandidatnycklar, så att våra nyckelattribut i tabellen är nummer, följd och 4 siffror. Och alla de andra är icke-nyckelattribut. Och alltså får vi inte ha, enligt tredje normalformen, beroende mellan dem. Då har vi sett första normalformen, andra och tredje. Nu ska vi också se Boyce-Codes normalform. BCNF. Boyce och Codes. Två databasgubbar från 70-talet. Boyce respektive Code. Normalform. Den lägger på ytterligare krav här. Och vilka mer krav kan man lägga på tabellen förutom det här? Jo, jag har ju pratat om beroenden mellan icke-nyckelattribut, pilar mellan de här. Och det gör att man kan ha lite konstiga beroenden mellan attribut i nycklarna. Om jag har en kandidatnyckel som består av kolumnerna A och B och sen en överlappande kandidatnyckel som består av kolumnerna A och C, då kan man ha den här typen av beroenden från delar av en kandidatnyckel till en annan kandidatnyckel. Och de är ju nyckelattribut, så de här definitionerna vi har sett nu på andra och tredje normalformen med vad icke-nyckelattributen inte får ha för beroende gäller inte här. Så att vi lägger på ett ytterligare villkor, att vi får inte göra så här heller. Men det är väldigt sällan man har nytta av det. Det är till och med ganska svårt att hitta på exempel som uppfyller tredje normalformen men bryter mot Boyce-Codes normalform. Det finns i boken om man vill titta på det. Men vi använder oss ändå av Boyce-Codes normalform, inte för att den löser så många fler problem än tredje normalformen, utan för att den är lättare att definiera. Jag kan definiera Boyce-Codes normalform som att den
Det ska vara första normalformen att de här attributen, det ska uppfylla andra, det ska uppfylla tredje, plus att den ska inte göra så här. Men ett lättare sätt att säga är första normalformen, atomära värden, enkla atomära värden, plus alla fullständiga funktionella beroenden ska gå från kandidatnycklar. Alla fullständiga funktionella beroenden ska gå från en kandidatnyckel. Det vill säga, om jag tittar på vårt exempel här. Ja, vi kan ta det här som bryter mot tredje normalformen, att det finns pilar här. Ja, avdelningsnummer till exempel är ju inte en kandidatnyckel. Alltså bryter det här som bröt mot tredje normalformen också mot BCNF. Den här pilen här från födelsedatum till födelseveckodag. Ja, den går ju inte från en kandidatnyckel, utan den går bara från en del av en kandidatnyckel. Så då har vi ett fullständigt funktionellt beroende bara på för. Och det där bryter mot andra normalform, men också mot Boyce kod, eftersom det inte är en kandidatnyckel för födelsedatum. Så Boyce kods normalform är lite lättare att definiera, lite lättare att kolla. Det är bara se vilka fullständiga funktionella beroenden som finns. Är det något av dem som går för något som inte är en fullständig kandidatnyckel? Ja, då bryter vi mot Boyce kods normalform. Okej. Hänger ni med på något av allt detta om normalformer? Det är ganska besvärligt första gången man ser det. Men alltihopa handlar ju om att upprätthålla det här med att varje tabell ska handla om en typ av sak. Och sen bara data om en sån sak på varje rad. Så om du snabbt skulle skriva om den där tabellen, hur skulle det då se ut? Då skulle jag göra som vi gjorde här, att jag tar bort födelseveckodag. Eller lägger i en separat tabell som vi gjorde här. Mm. Jag tar bort chefslönen helt och hållet, för att den står ju här. Det är bara att titta här. Och sen tar jag bort, eller jag bryter ut avdelningsinformation i den här avdelningstabellen. Och tar bort avdelningsnamn och avdelningsadress. För att om Kalle jobbar på avdelning 3 och så vill jag veta vad den heter och var den ligger någonstans. Ja, då får jag titta i avdelningstabellen. Så att alltsammans handlar ju om att ja, man kan ju försöka undvika att få det här, den här gröten redan från början. Förmodligen skulle man ju, om man hade utgått från ett ER-diagram, då hade man ju säkert haft en entitetstyp som heter anställda och en entitetstyp som heter avdelningen. Och så hade man gjort en anställdtabell och en avdelningstabell. Då hade vi aldrig fått det här från början. Men om man har lyckats gröta till det så här, till exempel med chefslön, det är liksom inte helt uppenbart att den inte ska med alls. Man kanske tycker det kan vara bra. Ja, om man har grötat till det så här, då kan man då ha nytta av normalformerna. Rita upp och se vilka normalformer vi bryter mot. Och sen dela upp ytterligare eller stryka saker. Okej? Okay. Så det är typ alla attribut som man kan härleda från någon annan tabell då? Ska man egentligen ta bort? Allting som finns, som går att ha i en annan tabell på det viset. För avdelningsadressen, den hör ju inte hemma i anställda tabellen. Det är ju, så är det ju. Okej. Okay. Låt oss innan vi slutar nu ta ett sista exempel. Nämligen, nu har vi vår idrottsklubb igen kan vi säga. Och så ska vi lagra medlemmarna med telefonnummer och adress. Så, varje medlem får ett medlemsnummer, till exempel nummer 8, ett namn, och vi tar bara namnet Olle här. Och sen ska vi lagra postnummer, eller egentligen så vill vi ha gatuadress också. Gatuadress, till exempel att man bor på vägen 3. Och sen vill vi ha postnummer. 702-21 till exempel. Och
postort. Örebro, det räcker som tabellen. Vad har vi nu för funktionella beroenden i detta och vad är det som är nyckeln? Ja, vad är nyckeln i tabellen? Nummer, ja, det sa vi ju. Så det här är den enda kandidatnyckel vi har och då blir den ju automatiskt primärnyckel. Har vi beroende från den till alla andra? Ja, det kommer jag. Har vi något ytterligare funktionellt beroende, fullständigt funktionellt beroende i den här tabellen? Ja. Ja, vilket? Postnummer till postort, ja. För 702-21 ligger i Örebro. Så nummer 9, Anna, bor på Granvägen 2 istället för vägen 3. Så är ju det kanske också postnummer 702-21. Och ja, postnummer 702-21 är ju Örebro. Vi kan inte ha ett postnummerområde som är uppdelat på flera olika orter. Gatuadress och postort tillsammans skulle kunna bestämma, ja men det stämmer nog. De två tillsammans, gatuadress och postort tillsammans, uppfyller postnummer. Eller bestämmer postnummer. Så att vi har en del lite konstiga funktionella beroenden här. Men skulle vi inte kunna ha gatuadress och postnummer? Gatuadress och postnummer. Till... Bara de två tillsammans. Vart? Men vad bestämmer de? Vart går pilen? Samma post. Nej, vad sa du? Postnummer och? Ja, och gatuadress, vägen 3. Ja, men det kan ju bo en till person. Förutom Olle så bor Kurt i samma hus som Olle, så att det är inte en nyckel. Ja, det jag vill visa med det här är att vilken normalform uppfyller vi? Ja, första normalformen uppfyller vi, atomära värden. Det verkar okej. Andra normalformen, ja vi har ju inga sammansatta nycklar, så att vi har ett en sammansatt determinant som bestämmer något annat, men det är inte en nyckel. Hur är det med tredje normalformen? Nej, den bryter vi emot. Där och där. Så att den här tabellen uppfyller bara andra normalformen. Ska vi bryta upp den? Om ni gjorde ett riktigt medlemsregister åt er en idrottsklubb, skulle ni säga att ja, man här bryter mot normalformen så jag måste leva upp det. Jag måste ha en särskild tabell för postnummer och postorter. Nej, det tror jag inte ni skulle göra och det är ju fullt rimligt. Yeah. Vi får tillämpa reglerna om normalformen med förnuft. Så i det här fallet så kan det vara okej, tycker jag i alla fall, att behålla tabellen som den är, trots att den inte uppfyller tredje normalform och inte BCNF. Ja. Varför har man de här formerna? Varför man har formerna? Därför att man ska vara medveten om att det blir problem om man inte uppfyller dem. I det här fallet så måste jag ju dubbellagra. Varje gång det finns ett postnummer så måste jag lagra vilken ort det ligger i. Men det kanske man kan stå ut med. Och när de ändrar alla postnummer och gör om postnummerindelningen, postnummer 7221 flyttar till Kumla, så måste jag ändra det på alla ställen. Nu är det ganska sällan de gör det, så att det kanske inte är ett riktigt problem egentligen. Men är det inte mer professionellt i så fall att göra en annan tabell till... Jag skulle säga att det är överdrivet att göra det. All världens personregister ser ut precis så här. Och det är ganska rimligt att ha. Okej. Slut för idag. Tack.